Loggen avbrøs direkt fra Ingrid. Vlogg. Skal vi lage vlogg? Hvor dag? Jeg har sovet. Litt fra mitt. Vakne med huvudverket, kanskje. Avslutt. Uppe nå, og trukk også. Siden jeg har ikke la meg inn. Skjønt lenge siden jeg tolle. Inn. Skjønt lenge siden jeg tolle. Jag spelar inte igen och lite online, men det fanns inget att spela med. Jag slöar, Sen så åt mat och så somnade jag till. Och så var jag hem till Vickis. Handlade först. Snäll, söt, fin, trevlig tjej. I kassamarinen. Och så var jag underbar. Åh, det bästa. Underbar att ha med det. Rolig att prata med. Så kan vi göra det.